Om ett par minuter är vi framme och vi vill därför passa på. Transfer passengers to terminals 2. Välkomna ombord på Arlanda Express. Det är snabbaste och mest miljövänliga sättet att resa mellan Arlanda flygplan. Vi tackar för att du valt att åka med oss och hoppas att du får en trevlig resa. Thank you.
Om ett par minuter är vi framme och vi vill därför passagerare ska få en trevlig vistelse i Stockholm. Och till dig som bor här vill Arlanda Express säga välkommen tillbaka till stan. Vi önskar dig varmt välkommen ombord snart igen. In just a few minutes we will be arriving and we would like to take this opportunity to welcome you to Stockholm. Taxis are located to the left of the exit from the train platform. For the commuter trains and subway lines, follow the signs and the platform. If you need any assistance, please go to the Arlanda Express ticket office. Arlanda Express hope that our visitors will have a pleasant stay in Stockholm. And we would like to say welcome back to those of you who live here. We want to thank you for choosing Arlanda Express. We hope to see you on board again soon. Express säga välkommen tillbaka till stan. Vi önskar dig varmt välkommen ombord